Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Gud vad ljus det blev. Jag ska sätta er här. Jag är så seg idag. Tyvärr somnade jag så sjukt sent i natt. Jag lägger till sängen ett tag. Och jag bara riktigt så känner hur det bara, alltså magen bara skriker efter mat. Jag måste gå och ta och göra lite frukost. Alltså, känslan av att sitta i soffan och äta frukost. Åh, så skönt. Jag sitter ju typ aldrig här mer eftersom Sebbe sover i soffan. Så vi har ju alltid bäddsoffedelen ute. Men jag ska städa idag så jag har tagit in den. Jag har en katt som håller på att välta ner granen. Låt tomten vara, Selma. Selma! Nej! Det här är tydligen jättegott. Jag har haft 3 shotglas som har stått runt granen. Varför blev det inte ljusare? Hallå? Nej, men det har stått 3 shotglas sådana här runt julgranen med etika i. För att då vill inte mesarna vara runt granen för att det luktar äckligt. Men den har etiken har tagit upp och jag har ingen mer etika. Jag tänker att vinäger luktar inte gott det heller. Men jag vet inte om det funkar med vinäger. Jag har inte testat, jag har bara testat med etika. Sebbe, hon har tagit en tomte. Hon har ett byte här. Sejma! Hon sprang iväg med den. Nej. Den är fuckad. Ja. Vi lärde oss nu precis hur man åker ner i källaren med hissen. För vi har varit lite osäkra för att man kan inte så här, alltså man kan inte trycka på källarplan liksom. Så man kommer bara ner till första plan och sen så har vi gjort så att en har fått springa ner i trappan, låsa upp till källaren, gå igenom och sen trycka på hissen där nere så att den åker ner. Men nu har vi lärt oss hur man gör. Tog bara nästan 2 år att fatta det. Just det, jag mätte ju även väggen här för att jag skulle vilja ha en garderob här. Alltså en full garderob, hela väggen. Alltså den här är jättefin och jättebra och rymmer mycket, men den är inte en bra förvaring här i hallen för att jag har mycket skor. Alltså jag vill inte såhär knyckla ihop mina skor och trycka ner dem i en byrålåda för att de blir förstörda. Jag skulle vilja ha en hel garderob med hyllplan så att man bara kan sätta skorna där. Så vi har en garderob nere i källaren som tillhör lägenheten. Fast jag vet inte, jag tror nog inte den tillhör lägenheten utan jag tror den tillhör förrådet. Jag vet inte för att på planritningen så finns inte den garderoben. Så jag tror nog det kanske är så att den tillhör förrådet så att man bara ska kunna ha förvaring i den i förrådet. Men den var alldeles för
för bred. Den får inte plats. Så den, för jag tänkte om vi kanske kunde bära upp den och måla den, så hade vi kunnat ha den här. Men den får inte plats. Så den idén funkar inte. Jag får hålla utkik senare på typ marketplace och sånt här, om någon säljer någon garderob. För att jag har hittat en på Ikea som är ganska liten. Typ den billigaste garderoben de har. Om jag kanske kan hitta den på marketplace och köpa den begagnat. Och så vill jag väldigt gärna måla in den i samma färg som väggarna. Så att jag ska måla den rosa. Den är urladdad. Den har så här hoppat av från dockstationen och stått utan batteri. Så den kan inte använda. Måste jag dammsuga för hand med vår asdåliga dammsugare som är totalt värdelös. Där dog den också. Denna städningen gick åt helvete. Alltså om ni är på jakt efter en ny dammsugare, så köp absolut inte den vi har. Vi fick den av mina föräldrar. Och de köpte den för att säljaren som sålde den till dem sa att den var bra om man har djur. Vilket inte är sant överhuvudtaget. Den är helt värdelös om man har djur. För att på den här lilla rullgrejen som är i munstycket typ. Alltså allt hår fastnar på den. Då behöver det inte vara mycket hår som man suger upp. Utan man kanske bara går över några hårtussar och så fastnar det där och sen så kan den liksom inte suga upp någonting mer. Och det är så svårt att få bort håret för man måste plocka isär den och klippa av och hålla på. Och om jag då dammsugar hela vår lägenhet, alltså jag måste göra det. Om jag dammsugar i kanske 20 minuter så måste jag ta isär dammsugaren typ 10 gånger på de 20 minuterna. Så liksom om ni har katt, hund som fäller mycket hår, alltså stay away från den jävla dammsugaren. Och sen är den också sjukt opraktisk för att den är ju så himla stor. Hela munstycket är så himla stort. Man kommer liksom inte in under någonting för att munstycket är typ så här tjockt. Man kommer heller inte in någonstans på i hörn och sånt här för att man kommer liksom inte, det går inte att vrida munstycket. Det är som att bära runt på en dammsugare från typ 40-talet. Alltså det känns som den är så här stor. Alltså den är så opraktisk. När jag blir rik så ska jag köpa en Dyson. Jag brukar ju alltid återanvända typ alla glasburkar som vi har köpt och det har varit mat i. Jag köpte ett löste och sen så fick jag ett löste. Så jag behöver burkar till teet. Så jag kan förvara teet, för jag tycker om att ha dem i burkar och ställa på den lilla hyllan som vi har i köket. Men jag tycker det ser ganska fult ut om locken är typ så här salsa. Ikas tacosås. Så jag gillar att spraymåla locken svarta bara. Så att alla lock är likadana. Så förhoppningsvis så, om de har torkat till kväll kanske. Så att jag kan hälla över teet i burkarna. Men jag tror bara jag behöver ett lager. Det är inte så jättenoga. Och alltså färgen är ganska täckande. Jag har varmt lite rester. Vi gjorde pizza för några dagar sedan. Så hade jag en liten bit kvar. Jag ska göra ett nytt försök med att se om kattsanden har kommit in i lager igen. Nej. Har det fortfarande slut? Jag tror nog att vi kommer behöva... aj, vad varm det var. Jag tror nog att vi kommer behöva köpa
i butik. Vi brukar aldrig göra det för det är jättemycket dyrare att köpa kattsand i butik än vad det är online. Alltså jag har aldrig varit med om att det har varit slut så här länge. Det har aldrig varit slut när jag skulle tanda. Något som Selma faktiskt har börjat med. Okej, nu är hon jättekejlen och vill vara i knäet. Men jag satte henne en sån här säng här för att hon skulle kunna ligga mellan oss. Hon har faktiskt legat och sovit när vi båda sitter vid datorn. Eller hur? Eller hur? Vad kall du var om öronen. Det kan vara igång i bakgrunden. Kolla. Så här ligger hon. Och så ligger hon där och sover. Och det är så mysigt. Oj, nu vaknar hon. Hon hann aldrig somna. Nej. Ja, hej, jag tycker om det är jättemycket också. Det är jättesvårt med spelar nu, om jag säger. Men Sebastian, hon vill ju mysa och bita i din tröja. Mm. Hon är jättekelen. Jag tror hon vill bära ditt knä, för hon brukar ligga i mitt knä när jag har den stor. Samma. En liten påminnelse till alla där ute, glöm inte reflex. Man syns inte överhuvudtaget om det är mörkt. Och det kanske inte är så kul att bli påkörd. Och det är inte så kul att köra på någon. Varför ligger det två misar på golvet? Vad söta ni är. Jag tänkte faktiskt att jag skulle ta och städa i köket bara. Sebbes syster och hennes kille kommer hit här imorgon. Vi ska vara här. Vi ska ut och äta julbord. Och de ska sova här också. Så jag tänker att jag ska ha städat till det. Så att han inte är ett totalt bombnedslag när de kommer. Så jag ska bara diska undan det här och torka av allting. Och så ska jag lyssna på en podcast. Alltså jag är ingen podcastmänniska. Alltså jag tycker inte om att lyssna på podcast. Absolut ingenting som intresserar mig. Men jag följer en person på YouTube som gör så här true crime videos. Och hon har en podcast tillsammans med sin man. Och jag tycker att deras så här topics är väldigt intressanta. Och jag har, alltså de har hållit på i många år nu, så det är sjukt många avsnitt. Här kan ni hitta den. Så jag har lyssnat från början liksom. Jag är på avsnitt 65 nu. De är typ härliga att lyssna på. Intressanta grejer de pratar om. Och de filmar liksom det. Så det är inte bara så här. Alltså jag hade inte startat podcasten liksom på Spotify och bara lyssnat på det. För det är nej. Jag tycker om att titta på det samtidigt också. Så jag tänkte jag ska titta och lyssna nu när jag städar. Thank you.
starting to clean. Jag glömde nästan bort att jag har spraymålat de här locken. Ska inte gå ut nu så är det jättekallt. De är torra. Jag är så taggad på julbordet imorgon. Att få fixa till sig lite, ta på sig lite fina kläder. Och jag är så taggad på maten. Vi ska på julbord på Jukko. Det var där jag och Sebbe var och åt när vi firade vår årsdag. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Ni alla får ha det så jättebra. Glöm inte att lämna en kommentar. Det kan vara vad som helst. Vi ses i nästa vlogg. Hejdå!